Hej och välkommen till vardagsprepping. Jag håller på med vårat bug-in-scenario. Och Max är kvar i lägenheten för han är trött. Så ska gå en promenad. Så tänkte vi att vi ska prova de här i stadsmiljö. Det är Baofengs, vad det nu heter, 888. Står där nere. Ska vi se hur de funkar. I stadsmiljö då. Man sitter alltså inomhus och jag är ute och går. Och nu är vi väl 500 meter från varandra, tror jag. Se hur bra det funkar. Maxi, kom. Jag hörde inte vad du sa, kom. Testa hörbarheten. Nolla. Eller 10. Kom. 10. Kom. Bra, tack. Klart slut. Tydligen väldigt bra mottagningen så länge. Vilket jag inte hade väntat mig någonting annat. Vi får se. När vi kommer djupare in i staden. Nu har vi alltså ett helt berg bakom oss, mellan oss. Jag ska testa. Maxi, kom. Maxi, kom. Funkar inte så jättebra. Maxi, kom. Maxi, kom. Nej. Det stora berget funkar inte. Så nu har jag tagit mig tillbaka så att jag är i typ samma nivå som Maxi. Inget berg i vägen. Ska vi se. Maxi, kom. Maxi, kom. Maxi, kom. Det hörs ingenting. Hörbarhet, Maxi. Nej. Ingenting. Och nu är jag inte ens en kilometer ifrån. Stadsmiljö är inte så bra. Maxi, kom. Jag vet inte vad han säger. Nu är vi typ 500 meter på samma led, eller liksom höjd som honom. Jag hörde inte dig, Maxi. Kan du repetera? Kom. Okej, nu hörs det vad du säger i alla fall. Tack. Kom. Ja, det är för att jag sätter dig på mitt tak i mikrofonen i munnen. Eller kom. All right. De funkar inte så bra, kan jag ju berätta. Klart, slut. Vi ses om en stund. Inte jättebra. Men det räcker ju från gatan upp till lägenheten om jag skulle behöva hjälp att öppna dörren i alla fall.